I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready, I wish I could have made it stop, the first time that you stood me up, I wasn't ready, yeah, never ready, like a forbidden fruit, I'm still craving for, I'm still wanting more, yeah. Hej allihop och välkomna till en daily vlogg. Här sitter jag och ser jätterolig ut. Jag är nyduschad och har min jättevackra turban på huvudet. Så ja, idag är det onsdag och jag har ingen skola idag. Och det var jätteskönt att kunna sova lite längre. Så jag vaknade vid 8:15 av mig själv. Och det har snöat i natt, som ni såg. Det är flera centimeter snö på marken, men jag gillar det verkligen, jag tycker det är jättemysigt med snö, så jag föredrar det framför grått höstrusk. Är det alltså ett ord? Ja. Så jag har precis ätit frukost och nu sitter jag bara och dricker min Celsius och väntar på ett samtal från ungdomsmottagningen faktiskt. Jag känner att jag har lite, så håller jag mig för magen, jag har lite problem med min p-stav faktiskt. Den funkar inte riktigt så som jag önskar att den hade gjort. Den har funkat jättebra, jag har haft den nu i flera månader, men sen nu senaste 2 veckorna så har den strulat lite. Och jag har jättemycket mensvärk och jag blöder hela tiden. TMI kanske, men så är det. Så jag har precis ringt ungdomsmottagningen och de skulle ringa upp mig. Så jag väntar nu på deras samtal, så får vi se om de har några tips eller om jag ska åka in någon dag och ta ut min p-stav och börja med p-piller igen. Jag gillade verkligen att ha p-stav för man slipper komma ihåg att ta piller, men jag tar ju i och för sig ett piller av mina antidepressiva varje dag, så det är lika bra att ta p-piller samtidigt. I alla fall, som sagt, jag tänkte daily vlogga idag. Daily vlogga, varför säger jag så? Jag tänkte vlogga idag helt enkelt. Bara idag. Jag ska plugga, kanske packa lite flyttlådor, kanske spela in någon video idag, tror jag. Så ni får hänga med helt enkelt, så ser vi vad jag hittar på. Jag ska inte iväg och göra någonting så att det blir en hemmavlogg, men det finns ju många som tycker om det också. Så, ja. Och gumman, min katt kommer hit i eftermiddag, äntligen. Jag har saknat henne jättemycket. Nu ska jag bara sitta här och kolla lite YouTube och vänta på mitt ungdomsmottagningens samtal. Så, prata med er igen. Jag pratar med er igen sen. Okej, nu har jag pluggat färdigt för dagen. Klockan är typ 2. Så jag har pluggat i några timmar nu och det får räcka för idag. Jag är på så skevt humör och jag har varit det nu i några dagar. Jag är typ så, stör mig så mycket på vissa människor och hur de kan ha, hur de kan ha makten att styra över ens mående på detta sättet. Ja.
som sagt, det är sjukt hur vissa människor kan ha kontroll över hur du mår. Och så här ska det inte vara. Folk som har sån här makt över ditt mående och som så här kan få dig att bli så här, de ska du inte ha i ditt liv. Ja. Hit. Hej gumman. Åh, så mysigt att ha sällskap. Hej älskling. Åh, vad jag har saknat dig. Och nu ska hon vara här i ett par veckor ungefär, som sagt. Ja, klockan är 5:50 och jag tänkte sätta igång och laga lite mat. Det får nog bli spaghetti och köttfärssås, eller pasta och köttfärssås. Ska vi se. Pasta. Yes, jag hade krossade tomater och lök. Så det blir spaghetti och kött, eller pasta och kött var så nu. Så perfekt. Älsklingen. Alltså jag har saknat henne så mycket. Så mysigt om sovsällskap. Hej. Min älskling. Så fin. Kolla förresten vilket brännmärke jag brände mig på locktången för någon vecka sedan. Det ser dock ändå helt okej ut nu. Ja. Gud vad jag babblar. Yeah.
kind of cool work. Hey, Dragon. Right. Does anybody have a problem with that? God kväll på er. Klockan är 9, strax efter 8 redan. Och jag har redigerat den här vloggen fram till detta klippet. Så jag tänkte ta och avsluta den nu så att jag kan lägga in detta sista och förhoppningsvis ladda upp den ikväll så att den kommer upp på kanalen imorgon bitti eller något sånt. Ja, ska göra mitt bästa. Så ja, jag hoppas verkligen att ni fick följa med idag på min väldigt tråkiga dag. Men bättre än ingenting känner jag. Och det var ett tag sedan jag vloggade så jag kände verkligen för att bara vlogga. Även om jag inte ska göra något speciellt som sagt. Så ja, det var allting för mig idag. Ni får ha det så jättebra så syns vi i nästa video. Hejdå!